utmärkelse, det var ju Milligan School och nummer 11 Handsome Brad som såg laddad ut. Mm. Lennart tar vi med oss nu när vi ska titta lite på värmningar också. Vi börjar med McDragan. Kilström och bike på i värmningen. Ja, och det är ju intressant. Den här vill väl gärna köra sig ledningen om man kommer dit. Kan inte tänka mig annat. Tycker den här såg ovanligt fräsch ut. Nu går det ju väldigt försiktigt här vad det gäller nummer 2, Stepping Spaceboy. Han är ju, känns ju lite liten i det här gänget, men har gått bra på slutet och bra utgångsläge har han. Och en som har gått bra på slutet är nummer 3, Explosive Melo här, som verkligen har höjt sig rejält här sista tiden och fortsätter att se bra ut. Det är väl lite av ett elddop för den här också att möta de här hästarna. Ja, det är inte den största talangen där, men en otrolig härlig inställning och styrka, Explosive Melo. Så kommer han då med huvudet mellan benen och jobbar. Den här vet jag att du gillar, Stefan, den här typen av häst. Jag tycker en mysig häst det här. Han bara ner sig och springer. Han gör så gott han kan i alla fall. Det var tvåa i ett hambo-försök för en gång i tiden. Ja, var det? Ja, jag tror det. Nu höftar jag ordentligt här. Ja. Tror det. Ja, fin häst att titta på det här också, även om ja, finns någonting, såg ut som det störde lite grann fram, då är det en bit. Vet inte vad du tycker om det, Stefan. Om du... Jo, lite grann, han är lite ja, knackig. Den här däremot, han har en hårdare neles den här. Den här är en riktigt tuffing. Ja, det är ju en härlig häst alltså. Den är inte, alltså, han, den går ju bra, men man tycker att den skulle ha ännu bättre utdelning på alltså vilka lopp den gör, vilka avslutningar. Men han har ju haft skitlägen. Ja, för alltid. Han har inget tur med tombolan. Alltså. Men, ja, blir det någon körning i det här loppet som han kan komma in i det, eller? För han måste ju få det. Ja, körning blir det nog, det tror jag. Ja. Kommer ja. Jorma med den här? Det tror jag. Bråk av. Jag vet inte om... Ja, och Ulf Eriksson är på gång. Och sen har vi ju MT Johan Wilde där, och Susanne Richter sa att den var lika bra som minst lika bra som Ural. Det kanske inte räcker i de här sammanhangen i det här. Men här har vi sett hur många gånger som helst och travare kan den. Mm. Trackpiraten. Och Target Kronos kan trava också. Mm. Ja, det är en flygmaskin, men kanske ute på lite för fel distans. Jag vet inte, men man får för sig det i alla fall. Och bakspår. Ja. Handsome Brad. Vi hajade ju till ordentligt, Lennart. Vi satt och såg den i en monitor på bortre långsidan när Stenströmer verkligen var... Han körde på handlederna och låg nästan raklång. Alltså. Jag tror ingenting annat än att han har siktat på det här loppet och förberett han till max. Fick han ju ett tråkigt utgångsläge, men att den är absolut i god ordning. Det kan jag inte tänka mig annat, för det är ju så. Man vill ju ha dem i riktig ordning då man är på hemmaplan. Reckless vet vi är bra i ordning också, men det är ett väldigt chansartat utgångsläge här. Han ser fin ut, Reckless. Jag tycker han har tagit något steg till i sin utvecklingsfas. Mer rytmik igen. Sen är Handsome Bread där, att man ska inte räkna bort han. Alltså. Jag har det här Harper Hanover i bakhuvudet. Mm. Jag tycker han gjorde en rugg i långsida där. Alltså. Men vi har alltså en jättefin värmning på Milligan School. Du var jättenöjd med Handsome Bread. Ja. Lennart, vilka värmningar tycker du sticker ut? Är det samma eller är det någon ytterligare? Ja, alltså vi måste ju nämna McDragan också. Jag tycker det är en Baron Gift som alltid ser fin ut. Det är ju två fina hästar. Alltså kan inte Hachiko Develve, jag kan inte han riktigt. Alltså jag kan inte bedöma hans kapacitet. Jag vill se han mot det här gänget idag för att kunna sätta in han i det fackium jag vill. Ja, Hans Strömberg ska också få säga sitt inför dagens dubbel. Vi börjar med OnTrack Piraten. Han är med i den första avdelningen från spår 9 därifrån det bakre ledet. Hur är läget där, Hans? Vad tycker du nu inför starten ikväll? Ja, han kändes pigg och fin tycker jag, och så ser väl ganska bra ut tycker jag. Ja, vilka förväntningar har du? Ja, jag hoppas att han gör ett bra lopp och går bra till slut. Han har väl varit lite down de sista gångerna här, men... Fint läge idag tycker jag för hans del. Mm. Den här då, In Love Boko nummer 9 i dagens dubbel 2, vad kan du säga där? Ja, det är också en häst som behöver smygas lite, så att läget är bra för hans del också. Knappast någon vinstbud. Jättebra, tack så mycket. Tack.
Här har ni Per Lennartsson. Ni såg ju hans Hazard Boko i förra loppet som den gick. Vad tror du nu Per med Explosive Merlot ifrån spår 3? Ja, hästen har ju kanonform på alla sätt och vis. Men han möter ju... Ja, han har ju precis knallat upp i gulddivisionen, så det vore ju kanske jättetaskigt att köra hårt och tufft ut i spåren med honom. Så att jag tror vi kör lite på chans och hoppas på att han får växa in i klassen. Då har vi koll på det, vad som han gick här, sa du? Ja, äntligen så började han komma dit han ska vara. Och det var en femstjärnig insats, så hur allt vi fick stryk av. Det är inte lätt att ta sig förbi, men han gjorde ett försök. Så är det, tack så mycket. Ja. De håller ju på här. Det är ungefär 1.30 kvar. Vi lyfter in Ulf Eriksson då, som kör favoriten 4 Milligans School. Vad är senaste nytt, Ulf? Nej, men det känns som det ska. Oh, det ser bra ut på förhand, tycker jag. Mm. Hur hoppfull är du? Jo, men det har ju bra häst och bra läge, så det är klart att jag hoppas att det ska bli seger. För de som undrar då, vad tyckte du i Årjäng senast, i Årjängs stora sprinterlopp? Ja, men hästen gick bra. Jag gjorde ett felvar där på långsidan och gick ut och rygg på Johan Untersteiner. Och då blev det ju 15-20 meter längre runt sista sväng, och det går ju inte i den där klassen. Så är det. Då tackar vi så mycket. Tack. Jag ska säga det också att Ulf Stenströmer, jag ska försöka få tag i honom här nu innan loppet, men han var inte nöjd med Handsome Brad i värmningen. Jag hoppas att ni kan få någon kommentar från Ulf här lite senare, men han var inte nöjd med hur det kändes i uppvärmningen där på Handsome Brad. Det här var ju oerhört intressant information ifrån Matteus med tanke på hur... Kan det vara att han var för laddad? Ja, det kan ju vara det. Alltså att han inte gillade det, utan tycker att det var ett sätt... Vissa hästar kan ju bli det om det är något som de känner av, att de blir lite laddade. Mm. Speciellt äldre, rutinerade hästar. Va? Så att, det kan ju vara så. Det där, Stenströmmen kan ju sin häst bäst såklart. Va? Mm. Så är det ju. Men det blev... Ja, jag bara kände hur allting vändes upp och ner från vad vi trodde egentligen, ja, från början. Jag ändrar ju mitt ED-system i alla fall. Jag tänkte ju ta 6 och 11 första. Eller 4 och 11 första, men det blir ju bara 4. Va? Du spikar med Milligans School. Ja, och så tar jag i andra då 3 och 6. Inte 2? Nej, jag tror den behöver ett lopp till i kroppen. Ja. Den såg jättefin ut. Ja, det ryktas som ett bra banjobb också. Ja, okej, okay. Men den såg jättefin ut verkligen. Jag förstår de som vill ha med den. Ja, jag fastnade direkt. Dagens dubbel om en liten stund. De är just nu ute och defilerar till gulddivisionen. Lennart, om du får lösa dagens dubbel, hur går du tillväga? Ja, du. Det var inte det enklaste. Nej, men jag går nog. Jag chansar lite på McDragon i första. Ja, du går på hemmahästen, ja. Ja, läget och allting sånt. Och ganska startsnabb. Och sen tar jag... jag tar en häst, så tar jag... Jag väljer mellan 2 och 9 för att få riktiga pengar. Eller hur? Du fastnade också vid lite vid Män av Stil där. Ja, det gjorde jag. Och lika in Love Boko. Så att, kanske har en liten slant på bägge utav dem. Jag har ju fått rå nu när de har vunnit några här på mina MacArret och de här, så att då har jag lite plats i plånboken. Ja, det är bra. Det är bra. Dagens dubbel alltså om en liten stund Du är pojke med guldbyxorna, Lennart. Har du alltid varit? Nej, du. Jag har varit hård i dem hela mitt liv. Hela ditt liv. Spännande lopp nu som följer. Axvalla löpning. Gulddivisionen, ett lopp med 200 000 kronor till vinnaren. Den har haft fina vinnare genom åren faktiskt. Du har vunnit det bland annat med Triton Sund. Jag tror Naglo vann det också, va? Ja, 2004. Uh-huh. Triton Sund, då blåste Örjan Adelsson. Han gick ner i rygg i sista sväng. Ja, det kommer inte jag ihåg. Vad var det Erik ledde med då? Jag tror att det var samma helg som Lie Detector vann sen Storchampionatet dagen efter. Det känns ju väldigt bekant. Jag tror det. Ja. Då bodde vi kvar. Jag hade ju Yvonne Lindström med oss, med Triton Sund. Så sov vi kvar faktiskt där. Och jag tror att det var det året. Stämmer. Det var 2008. Ner till Stenströmer. Jätteintressant att höra honom nu om Handsome Brad. Vi var ju smått lyriska efter uppvärmningen efter att ha sett Handsome Brad på bortre långsidan i enormt pigg stil. Vad säger nu Stenströmer? Det är ju det intressanta.
Det ska vi ta reda på, Ulf. Berätta här nu, vad tyckte du om värmningen här och ja, hur allt har varit här idag? Vi har förstått att du inte har varit helt nöjd med din häst Elva Handsome Brad. Nej, det stämmer. Han var mjuk och smidig i första värmningen och mjuk fram till jag skulle köra till. Han hade lite rörelsestörning även i Finland där han var lite sämre. Och vi åtgärden efter det och var jättefin i Norge här. Och så, ja, kanske är något som stör han lite där då, men jag tyckte väl härifrån att det såg OK ut i alla fall. Ja. Du säger det, att rörelsen är inte helt fläckfri liksom travet och det här. Vad misstänker du att det sitter? För vi har jättefina bilder på Handsome Brad och Forsgren och Hultman i studion. Vad är det som du tror att... Var sitter felet, tror du? Ja, det har ju krånglat lite grann i ett bakben här då. Och det har varit... innan årsdebuten så fick jag åtgärda bakknä på han och sen nu efter Finland faktiskt en has då liksom. Så jag vet inte riktigt hur det ser ut här. De hade dåligt fokus på honom på upploppsrakan. Han körde på lite, men det kanske dina kompisar i studion såg hur det ser ut. Mm. På det hela taget, Ulf, hur känns det? Ja, alltså det är klart att vi hade ju hoppats på ett fint lopp med hårt tempo där framme och allting. Och att vi kanske kunde försökt ordentligt. Nu kanske vi är lite mer pessimistiska och jag sa det tuffa, att han får köra som hur det verkar. Nu ser han faktiskt här. Ja, han kör ju nu på långsidan. Mm. Det ser faktiskt inte så jäkla dåligt ut, så ja, vi får hoppas att Uffe är nöjd också. För jag sa att misstänker att det är något så ska han ju givetvis stryka hästen. Ja. Men det såg väl inte så ut nu, tyckte jag riktigt. Lycka till. Tack så mycket. Stefan. Nej, kör han inte så fort. Han ser jättefin ut här. Däremot så såg man ju det i värmningen. Alltså vi reagerade ju på att han såg så laddad och pigg och glad ut hästen. Va? Sen på upploppet då, när han hade sprungit av sig lite energi, så det finns ju lite att han drar lite vänster bak. Men jag menar, då hade han också släppt bättre liksom, va? Och då kan det bli lite så. Va? Så att, men Stenströmmen måste vi lyssna på. Han är klart för sig. Såklart. Men vi måste också, precis som du var inne på tidigare, gå efter vad vi själva ser. Precis. Och det vi såg, det var ju liksom ett och ett halvt varv där Stenströmmen ligger och håller i en jätteladdad Handsome Brad. Så man bara, oj vad han har ställt i ordning den. Till att han liksom, det kändes som att nu har han kört klart och då håller han på att tappa stilen lite. Ja. Men det är ju rätt vanligt. Lennart, vad har hänt provstartsmässigt nu under den här tiden? Ja, vi såg ju då bilder på Handsome Brad och det, jag tyckte det såg bra ut och det tyckte ju även tränaren då, Stenströmmen, så att det var nog kanske, jag vet inte om man blir så där att man blir lite bakrädd, men det är klart, jag tror inte att, utan han har nog fog för sin rädsla lite grann, men blev nog betydligt bättre efter att ha sett det. Ja, sen har vi sett Stepping Space Boy nummer 2, ser jättebra ut, Explosive Melo och Milligan School lika så. Det är liksom bra provstarter, inga våldsamma provstarter någonstans och någon som liksom trycker av något speciellt, utan som det ska vara i sånt här fint lopp, överhuvudtaget fina provstarter. Snyggt. Då har vi 20 sekunder kvar till dagens dubbel inleds. Och nu ska vi få se hur bra den där Hachiko Duvelöve, eller om vi ska säga det på japanska, Wachiko. Oj, vilket uttal. Eller hur? Jag gillar den. Nu ser vi hur det går för dem. Tre Explosive Merlot med Per Lennartsson. Fyra Milligan School, favoriten med Ulf Eriksson. Fem King Sir Kir med Claes Svensson. Sex MT Schoenville, Torbjörn Jansson. Sju Baron Gift, Rickard Svanstedt. Åtta Hachiko Duvelöve med Jorma Kontio. Nio On Track Piraten, 10 Target Kronos. 11 Handsome Brad och 12 Reckless. Vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Starten har gått i dagens tionde lopp, V75:ans sjätte avdelning. Snabb invändigt, ett Mac Dragan är i ledning. 4 Milligan School kommer fram som andra, längre ut i banan 8, Hachiko Duvelöve. 4 Milligan School finns utvändigt, de ledande 1, Mac Dragan är på väg att överta kommandot. Då som etta i andra spår 8, Hachiko Duvelöve. Kvar ut i tredje spår 6, MT Schoenville.
mot ledning. 4 Milligan School är i täten för ett Mac Dragan. 500 meter öppnas efter kilometertiden 1:12,5. Via tredje spår 6 MT Schoen vill nu som etta i andra spår, andra ytter 8 Hashiko de Velöve, 3 på innen 10 Target Kronos, tredje ytter 2 Stepping Spaceboy, 4 invändigt 3 Explosive Merlot, 4 i andra spår 5 King Sir Kir, 5 på innen nummer 9 On Track Piraten. Där bakom som femma i andra spår 11 Handsome Bread, näst sist i andra spår 12 Reckless, allra sist 7 Baron Gift. Favoriten 4 Milligan School anför på väg upp till passeringen för 1000 meter. 4 Milligan School varvar på kilometertiden 1:14,9. Smetytter 6 MT Schoenville, rygg på ledaren 1 Mac Dragan, andra ytter 8 Hashiko de Velöve, 3 på innen 10 Target Kronos. Där bakom i tredje ytter 2 Stepping Spaceboy, sedan som 4 i andra spår 5 King Sir Kir. 50 ytter för 11 Handsome Bread, 6 ytter 12 Reckless. 1500 meter passeras efter 1:14,2. Allt jämt med 4 Milligan School längst fram, ger sig alldeles strax ut på slutrundan. Då provar från kön Ulf Olsson med 11 Handsome Bread. Med 900 meter till mål, 4 Milligan School längden före MT Schoenville. Handsome Bread åter i andra spår. Nu ut på sista bort till långsidan med 4 Milligan School längst fram. Är i ledning före 6 MT Schoenville. Förnyat försök i spåren från 11 Handsome Bread, med där bakom 12 Reckless. Ledande 4 Milligan School passerar 2000 meter efter 1:13,3. Då attackerar Jorma Kontio med 8 Hashiko de Velöve. Först i andra spår 6 MT Schoenville. Tvåa på innen nummer 1 Mac Dragan. In i slutkurvan det är 4 Milligan School som leder, galopp för 8 Hashiko de Velöve. Bakom följer ett Mac Dragan, men Milligan School har ryckt, skaffat sig ett par längder, kommer först ut ur slutkurvan, leder för ett Mac Dragan som galopperar. Och då lämnas han helt ensam, nummer 4 Milligan School. Han är på väg att utklassa konkurrenterna i Axvalla löpning 2019. Han är bara bäst och det är redan nu segergest från Ulf Eriksson. Det här är Milligan School, det är årets vinnare av Axvalla löpning. Han heter Milligan School! Ja, vilket intryck det här var. Varför snackar vi om att man ska gardera den här? Jag förstår inte. Ja, vad fina. Och kolla upp Eriksson. 140 kvar. Ja, vilken här. Vad nöjd han är nu. Ja, det här är ju fantastiskt. Det är snyggt gjort av Ulf Eriksson. Och jag känner att han gjorde ett felval i årens stora sprinterlopp. Ja. Och få chansen igen. Och vilket skick han är i hästen. Vad fin han är alltså. Va? Oj, oj. Ja, det fanns spekulationer på förhand. Ja, är han bra från ledningen över den här distansen? Ja, men han kanske är lite blöt hästen. Det var ingen snack. Ja, men vem har sagt att han är blöt? Ja, men det var lite diskussioner i travmedia under veckan. Ja, det fan, det här tycker jag det här är en kanonhäst alltså. Det är, han är inte lika bra som Propulsion och Nuncio, men menar, snäppet under där är han ju. Jag tycker han är riktigt bra den här hästen. Jag tycker han är underskattad i så fall. Det säger jag inte bara för han vann det då. Han vinner. Ja, vi är ju tussarna kvar och åkande. Så här fantastiskt läcker. Ja. Kanonloppet och Target Kronos där var som är tvåa. Är det inte han? Ja, faktiskt. Det var förbättrat. Ja, det var riktigt bra gjort att kunna vara tvåa. Och Handsome Bread gick väl okej som trea. Mm. Lennart, vad säger du om Ulf Eriksson och hans... Ja, det är ju såklart skönt efter att man gör såna där tabbar att få det varmt såklart. Ja, det är klart att det är, och gick i underkant av 10 sista rundan, och du vet, med tussarna kvar, då är det svårt för dem, han utklassar dem. Nej, men Ulf Eriksson har ju tillhört de bättre kuskarna i Sverige i många, många år, men han har ju inte kört i eliten så mycket, i de värsta. Nu har han ju fått chansen på den här och flera, och då kör han lika bra som han gör då han kör vanliga V64, V65-lopp. En klart underskattad kusk har varit i många, många år. Ja, det håller jag med om, Lennart. Kolla. Nu tar jag lite bort från... Men du, från... Ja. I det här loppet också, det blev också lite galoppet till slut här med Hachiko. Var inte du varit den där hunden där förresten som satt och väntade på sin husse i... Jo. Det är helt rätt. Ja, det var så. Ja. Ja, fan, vilken koll då, Lennart. Jag är imponerad. Ja. I alla fall så
de galopperar några till slut här igen och jag vet inte varför. Ja, det kan ju vara att McDragan inte kanske var som bäst, för han travade ju dåligt redan här i rygg på ledaren och ja, galoppen kom ju sista sväng. Men Jormas då som galopperar också i sista sväng här. Mm, den såg jag faktiskt inte, men McDragan han travade dåligt hela tiden, kändes det ja. Som. Nu ska vi se här. Det är inte lätt att sitta långt bak och försöka vara med om man kör i 9-7, 9-8 eller någonting sånt sista tusen. Det är ju... Nej. Ja, Chico, det blev nog lite för lätt den tror jag faktiskt, om jag ska vara riktigt ja, ärlig. Ja, det var i alla fall överlägset vunnet och hästen är ju... Jättebra författning, det kan man inte säga någonting annat om. Nej, hästen var ju, ser ju fantastiskt bra ut. Jag vet inte varför man började fundera på att den här skulle torska egentligen. Han vinner ju hur lätt som helst. Det ser ut som att Target Kronos är tvåa och Handsome Brad nummer 11 trea. Vi återkommer med det. Nu segersnack. Ja, vad betyder den här hästen för dig? Ja, men fantastiskt mycket. Vad känner du för Milligans skol, Ulf? Ja, men det är klart att det har blivit några floppar, men i stort sett har han gjort allting rätt, hästen. Så att det är fantastiskt. Han fortsätter att utvecklas också. Det är härligt. Vad säger du om det som ni liksom har fått uppleva tillsammans under den här säsongen? Ja, det började ju förra säsongen. Jag tror han har tjänat 4 miljoner drygt sen jag fick chansen att börja köra han, så att det är helt enormt bra. Hur kom du in på den här från första början? Hur liksom, vad är den storyn? Jag har inte frågat Stefan än. Det är hans story. Loppet idag då? Ja, men det blev väldigt behagligt. Jag såg ju från start när jag kunde svara ut Jorma där att Örjan var ju beredd att släppa, så att de kunde glida till ledning och köra ganska lugnt första varv. Sen ökade han på farten och avslutade väl inom 8-9 tempo som vanligt, så att det var ett tacksamt lopp. Du körde 9 sista varvet? Ja, okej, ja. Segergesten då? Ja, men det är så spontant roligt, det är så mycket folk på trav och köra så fin häst och kunna visa upp han i skicket. Han är grymt här, så han får ordning på hästarna. Hur tagen är du? Nej, men det är bara roligt just nu. Det är klart att liten klump i magen får man när det känns så bra, men det går över. Det är bara kul. Är Milligan School den bästa häst som du har kört? Ja, absolut. Grattis. Tack. Titta till starten en gång till. Lennart, jag måste säga jag är imponerad av Adrian Colgini här. Hur han bara kastar sig ner här på innerspår och därmed vinner andra platsen. Ja, och sen har han ju tur då att inte Stefan Söderqvist vill gå ner i rygg. Han vill ju sitta i andra med Stepping Spaceboy. Och då kommer han upp i tredje invändigt här och det visar ju sig att det blev ju jättebra position i slutfasen av loppet. Vet du vad jag tror hände med Stepping Spaceboy också? Jag tror han var nära att trampa upp i McDragans hjul också faktiskt där vid sidan. Vi har in en bild från den här lilla saxliften som står där. Som vi kollade på i starten. Okay. Jag vet inte om det går att se den, jag har ingen aning. Jag tror att det kan bli lite avgörande också. Att McDragan travar dåligt redan här efter 500 meter. Så den galoppen kom ju inte nå oväntat. Nej, verkligen inte. Hachiko, du vill. Vad säger vi om Handsome Brad, Stefan? Han ser jättefin ut. Han drog lite vänster på upploppet, annars såg han bra ut. Hästen. Så att Stenström har nog lite grann att slipa på. Kolla han. Stepping Space på här. Ja, jag tror att ja. Nej. Jag tror han tar in hårt. Ja, det kan vara det. Ja, där han ser att jag tror att det är möjligt att man från ägarhåll har sagt att nu vill vi vara med i matchen, försöka sitta kvar i andra spår och få bra rygg och gå. Det fick han ju i och för sig då, men han räckte ju inte till ändå. Nej. Det var fin han ser ut, Milligan School, jag måste säga det. Ja. Nu går han på innerspår och han har ju tendens att bryta ner. Han går med sin huvudstång på event, men jag tyckte han såg smärt. Två vinner han på, 2-6. Ja, åkandes. Det var ju en sekund kvar i linan, det känns, ser ut som. Det är halvsekunden från världsrekordet. Ja, du ser. De är hårda de som tycker den här är blöt. Då vet jag inte vad vilka som är torra. Ja, det var just från ledningen vet jag att de var det snack om. Ja, det är inte just lätt. Över distansen kanske. Men han har mycket att bevisa, säger de. För vissa i alla fall. 10 millan sprungit in. Ja.
Och vinner på 12-2 alltså. Vinner oddset 2,06, tvillingen 156,25. 10,221,61. V75-raden är värd inför avslutningen 17 395 kronor. Ja, det ska mycket till om det ska bli miljonutdelning idag. Ja, det kan ju smälla i sista. Det vore skönt att sitta nu med många sista, vad hörde jag någon sa innan sändningen. Det är väl alltid skönt att sitta med många i sista. Ja, herregud. Herregud. Ja, ja. Det är lätt att blåsa, det är lätt att blåsa upp sig med vin. Verkligen, verkligen. V3 börjar i med nästa lopp.